och välkommen till Artist- och musikerhälsans instruktionsfilm som handlar om fiolen och ett stabilt sittande tillsammans med fiolen. Det är viktigt att få liksom fötterna framför dig så att du kan ha någonting att avlasta dig till. Och det gör också att det blir lättare att röra ditt bäcken. Själv sitter jag i lägsta laget här. Jag skulle behövt sitta lite högre kanske, så jag hade fått lite mer nerförsbacke. Det som kan hända här i sittandet är antingen att vi kommer lite i bakvikt, att vi tappar liksom så att bäckenet är lite på väg bakåt, eller tvärtom att vi liksom försöker hålla väldigt mycket med svanken och ryggen här. Så att det är de vanligaste liksom obalanserna som man kan se här. Så att fram med tyngden lite grann så att du känner att benen fångar upp dig. När det sen kommer till att liksom försöka orientera oss i vårt spel och vårt skulderblad, så kan det ibland vara en poäng att göra en sån här rörelse, antingen utan fiol eller med fiol, där vi tar upp armarna, vi går vid sidan av kroppen, tar upp dem här och sen släpper vi ner dem. Och när vi då liksom har släppt ner dem så brukar man kunna känna hur skulderbladet landar på en liten hylla nästan. För skulderbladet är väldigt viktigt egentligen i allt, oavsett vilket instrument du spelar. Men skulderbladet ska alltså hjälpa axeln att vara så centrerad som möjligt. Så kommer vi lite i bakvikt, då är tendensen att armen och axeln åker fram. Och när du då ska spela någonting här, då klämmer du ihop en massa strukturer här och du drar isär lite grann på ryggsidan. Har du mer av den här positionen och kan jobba nerifrån på olika sätt, då är det någonting som gör att din arm kan fungera mycket friare och det blir enklare för dig att spela. När vi pratar vänsterhanden då, som med all stränginstrument så behöver vi försöka bibehålla en rundhet så att vi kan se våra knogar på alla håll och inte blir liksom för flacka med knogarbetet. Fjärde fingret, alltså lillfingret, i sin konstruktion så är det ganska sårbart. Vi har svårt att hitta kraft och det är inte heller alltid att vi är så liksom precisa med rörelserna där. Så det ligger lite på undantag där och kan ibland också göra att vi får lite onödig spänning i handvalvet här och ner över handleden. Och emellanåt kan det vara en poäng i att istället för att alltid utgå från första och sen andra och sen tredje och sen så då fjärde fingret som vi kanske då behöver sträcka mycket på. Det här beror naturligtvis också på om vi har en stor eller liten hand. Har vi liten hand så blir det naturligtvis en större ansträngning för lillfingret. Kan vi då, om det är möjligt, istället börja med att placera lillfingret så att det blir hyfsat bekvämt och inte behöver jobba lika mycket. Och sen låter vi de andra 3 fingrarna mer kompromissa, eller vi kanske kan vrida handen på något sätt så att vi kan minska spänningen över lillfingret. Det blir ett sätt att vara lite mer skonsam med sin handspänning, kan man säga. Tummen är en sån sak som även här kan bli lite belastad och lätt hamna i ett översträckt läge. Att försöka hitta den här rundheten där knogarna syns. Vi behöver avlasta tummen med att försöka hitta den här känslan av att armen lite grann kan få hänga. Så att vi inte håller utan faktiskt känner att det hänger. Och igen då att den hängigheten också är förankrad här bakifrån. Kan vi få till det, då blir det också lättare att bibehålla den här friheten, att armbågen får vara lite rörlig. För har du varit uppe i läge, då blir det en väldig inåtrotation i din axel. Du låser mycket och sen blir det viktigt att försöka släppa där så att du kan få igång oljighet och cirkulation i din axel. Och det är också den rörligheten som egentligen gör att du får fart och kraft att kunna komma i dina olika positioner med vänsterhanden.
Då ska vi titta lite grann på stråkhanden och den armen. Och för att få liksom bra agerande där så behöver vi ju lite grann gripa med tummen och framförallt långfingret. Det är där liksom stödjepunkterna är. Och sen är det de andra fingrarna som hjälper till lite grann med balanseringen. Det kan vara så att vi ibland är för aktiva med tummen. Vi håller lite för hårt även här. Så det är inte så dumt att då och då utforska hur lite kraft behöver jag för att ändå kunna liksom sköta stråken. Sen behöver vi också en viss rörlighet i liksom handknogarna här. Och vi behöver en viss oljighet eller frihet i vår handled. Liksom, att den också får lov att vara lite rörlig på olika sätt beroende på var vi är i stråkpositionen. När vi pratar kropp och att kunna liksom förmedla kraft och åstadkomma en rörelse, kan vi få med hela kroppen och också faktiskt få stöd från golvet, så kan det vara en hjälp ibland att kanske liksom växelvis trycka i ena eller andra foten och så se, har jag någon glädje av ett litet tramp, en liten förankring där om jag ska göra ett uppstråk eller ett nedstråk. Kan vi liksom hela tiden bibehålla kontakten med benen, kontakten med golvet, då är det också någonting som vi kan ta kraft ifrån. Som kan starta en armrörelse som gör att det blir en smidigare och mer koordinerad rörelsekedja. Istället för att bara liksom specifikt sitta här uppe och jobba i axeln eller med armen. Är det nu så att vi är orkestermusiker så har vi ju oftast någon granne runt oss. Vi kanske inte kommer åt med stråken, vi kanske är i vägen med det benet och får vi liksom böja ner det så att vi kan få stråken att passera där utan att haka upp sig. Men vi kan också behöva göra olika typer av vridningar. Och ibland är det så att vi tar mer av vridningen uppe i bröstkorgen. Och det kan egentligen göra att vi hamnar lite ur vår balans. Det man skulle kunna prova lite här då, det är att om man skjuter fram höger knä, då får vi en rotation åt vänster. Släpper du så kommer du tillbaka. Trycker du fram vänster knä så får du en rotation upp i överkroppen. Och släpper du där så kommer du tillbaka. Så att starta en rotation med hjälp av att flytta benen eller höfterna eller knäna eller hur du nu tänker dig vad det är du gör. Det är ett sätt att liksom få igång en rörelse, fortsätta att göra dig stabil nerifrån och sen gör du bara de extra små justeringarna uppe i de finare strukturerna.